morgon, lilla Teppa. Vi är nu framme vid början av juli. Och efter att det har regnat en dag och en natt så är trädgården riktigt genomsköljd. Och himlen också. Regnet har slagit ner en del blommor, men det är så det är. Så nu går vi in och kikar lite på hur det ser ut i min trädgård så här i början av juli. Dexter väntar. Och det första jag ser det är att luktärtorna har slagit ut. De första i alla fall. Sen är det många knoppar på väg. Och det är så fint med den här luktärten som råkar faktiskt passa så bra ihop i färgen tillsammans med klematisen här. Rosen Giselle de Filigon blommar vidare. Det som är bra med den här rosen det är att den remonterar. Vilket innebär då att den sätter blomknoppar även på årsskotten. Här nere där jag hade planterat ut eller har planterat ut en del senior så ser jag att det är någon har varit där och ätit på de här två. Just där. Medan de här bredvid har klarat sig. Och då undrar jag förstås, vad är det som äter? Är det sniglar? För jag hittar inga sniglar. I vanliga fall ser man ju mördarsniglar eller spår. Det ser jag inte, men det måste väl vara det. Och jag har lagt ut snigelmedel. Och det jag har upptäckt är att gråsparvarna går och käkar det som godis. Nu ska inte det vara giftigt för andra djur än sniglar, men det känns ändå inte riktigt bra att sparvarna går och käkar det. Jag undrade också varför det där snigelmedlet försvann så snabbt från rabatterna. Nu vet jag. Det är inte sniglarna som äter upp dem. Det är sparvarna. Ja, här ser man att regnet har slagit ner då. Och att det är nog dags att deadheada jättedaggkåpan. Den har gjort sitt nu i det laget och det har nog snart även steppsalvian gjort. Det känns lite tråkigt, den har blommat så länge, men så är det. Så får vi se hur det känns när det är borta. Det kanske känns jättetomt. Nästa luktärt att ha slagit ut är denna fina. Jag ska plocka med en liten bukett senare idag. Nu väntar jag på att klotlöken ska slå ut och det är väldigt nära nu. Jag tror att det kommer att bli väldigt fint tillsammans med resten. Vi ser att steppsalvian där bakom, den har inte kommit lika långt, eller jag menar den är inte lika nära att ha blommat ut som den tidigare. Den var lite senare också med att slå ut den här. Så det blir en spännande kombination att se. Klotlökens lite vinröda blommor och steppsalvians. Ja, vad är det för färg? Lila säger jag om allting. David Austin-rosorna kommer att blomma länge än.
och de blir allt frodigare. Nävan Rosanne har verkligen spridit sig och vävt in sig i rosenbuskarna. Det tycker jag är fint. Och rosenbuskarna tycks inte ta illa upp. Ja, här ser jag att en riddarsporre har böjt sig av regnet. Jag ska stötta upp den lite. Annars har de stått emot ganska bra. Min rundel med rosenskäror. De här rosenskärorna som jag hade bestämt mig för att inte toppa. Trots att alla säger att man ska det. Eftersom jag trodde att de skulle nog bli buskiga så det räckte. Och ja, vad säger ni? Hade de kunnat grena sig mer än vad de har gjort? Så jag vet inte om det syns i motljuset, men kanske syns bättre här. Jag menar, hade det kunnat bli fler grenar om jag hade toppat dem? Va? Tveksamt. Nästa luktärt att ha slagit ut. Jag undrar hur höga de kommer att bli. Ifall de kommer att ta sig ända upp till toppen av den här ställningen. Ja, kanske. Här inne vet jag att min första dahlia har slagit ut. Det är också någonting som har gnagt på bladen, men den har klarat sig bra ändå. Trots att då sparvarna äter upp snigelmedlet. Den här dahlian är en pompondahlia som heter Pink Pearl. Den gör skäl för namnet. Den är verkligen pärlemorrosa. Här är en fin liten hörna tycker jag med det franska kungsljuset här. Som passar så bra ihop med rosen Desdemona. Och med jätteverbenan här. Det var nog ingenting som jag planerade medvetet, utan det bara liksom råkade bli väldigt fint tillsammans. Höstfloxen är väldigt, väldigt fin. I året tänkte jag säga, men den är ju faktiskt ganska ny. Jag satte den i augusti förra året. Ja. Sen här har vi min röda vinbärsbuske. Och bären börjar visa färg nu. Ja, snart så. Och där borta har jag min potatis. Den som jag odlar i kruka. Jag undrar om inte den är klar nu. Det är väl 9 veckor sedan jag satte den. Jag tänkte jag skulle vänta och se om den skulle blomma. Man brukar säga det att man ska skörda potatis efter blomningen. Men sen läste jag någonstans att det är inte säkert att tidig potatis som man sår i kruka blommar överhuvudtaget. Så att frågan är om jag helt enkelt ska chansa lite senare idag och gräva upp och se om jag har några knölar. Upp för min båge klättrar den nysatta klematisen. Princess Kate, det är en lyktklematis.
Jag har aldrig haft någon lycklematis tidigare. Och blommorna är väldigt annorlunda mot en vanlig klematis. Det är verkligen som en liten lykta. Rosen Jordon har slagit ut. Bladverket är fult, men blommorna är vackra. Jag gillar verkligen den här rosen. Silveraxet bredvid skjuter upp knoppar nu. Förra sommaren eller förra sensommaren var blomningen helt fantastisk på den. Så det hoppas jag att den blir i år också. Det är kraftiga plantor. De pryder verkligen sin plats. Fantastiskt bladverk. Stora plantor har det blivit av dem också. Får jag bara ordning på mjöldaggen på Cherbourg så kommer den här förmiddagsrabatten att bli helt ljuvlig fin. Jag ska rensa ut bland den stora bergormroten också. Så att den inte tar över allt annat. Den sprider sig som 17. Här har jag vipphortensian Vims eller Wims Red. Vims Red kanske man säger på svenska. Som har skjutit rejält med årskott efter att jag beskar den tidigt i våras. Och bredvid den så har vi en annan vipphortensia som heter Early Sensation. Och jag satte en näva nedanför för jag tyckte jorden var lite bar och kal och tråkig. Och jag gjorde samma sak förresten under Vims Red här. Satte en annan sorts näva. Det växte plister där tidigare och den var så ful så jag rev upp den och så blev det näva istället. Min lilla damm. Och så ett jag vet inte om det är jättekungsljus eller om det är ett mörkt kungsljus. Jag tror att det är ett mörkt kungsljus det här. Och de har en förmåga att självså lite varstans och för det mesta så hamnar de på ställen där jag låter dem vara kvar. För det är nämligen så att humlorna älskar den här blomman. Dexter älskar morgonsolen. Han lägger sig alltid och solar på någon bänk eller på gräsmattan eller på balkongen för den delen. Vi är nu framme på baksidan av stugan. Det är lite grann utav min hemliga trädgård här bakom för att den syns inte vare sig från gatan utanför eller från resten av koloniområdet. Utan här är helt skyddat. Stockrosorna har kommit upp. Ja, vad är de? Är de 3 meter kanske?
Jag vet inte vilken färg det är. Men jag gissar på rosa. Och här har vi mina stora dahlior. Som växer då i kruka. Och de ser fina ut och ska nog kanske till att blomma snart, hoppas jag. Det är 2 café au lait och så är det en breakout i mitten. Jag gödselvattnar dem nu med tomatnäring, flytande tomatnäring. Jag ger dem en liten giva varje gång jag vattnar. För att det är ju så med dahlior, de är ju törstiga och hungriga växter. Som sagt, min lilla hemliga trädgård. Med rosor, klematis, kaprifol, riddarsporrar, stockrosor. Nävor har jag också. Här har inte hänt så mycket nytt utan det blommar på. Den här rabatten ser lite gles ut, men det är för att jag tog ju bort lavendeln i våras och så satte jag nävor och guldtöril istället och de har inte hunnit sprida sig ännu. Så det kommer bli skillnad nästa år. Där har jag solrosor som egentligen står nog för mörkt för de är lite gängliga, men ja, de växer ju på så då får de stå kvar där. Det är ju ändå knoppar på dem. Så någon blomma kommer det att bli. Eller 2 eller 3. Här ser man tydligt hur morgonsolen skiner på en del av trädgården. Medan den precis rakt framför mig ligger i skugga och kommer så göra tills efter lunch, tidig eftermiddag. Då når solen hit också. Så eftermiddagsrabatten där borta, den är faktiskt lika mycket än förmiddagsrabatten också. Ja, det är inte lätt det här med att hitta lämpliga namn till sina rabatter. Det blev bra med det här hasselstaketet som jag satte så att inte Dexter skulle springa rakt in i rabatten. Det blir fint, tycker jag. Växer bra som sagt i den här rabatten också. Violrutan har verkligen skjutit i höjden och rosenflockel ser jättefin ut. Rosen här nedanför nickar lite nu efter regnet, men det kommer att resa sig. Och höstanemonerna här kommer bra. Jag gjorde ordning ett till litet fågelbad eller vattenspegel. Jag tycker att det är fint med vatten i trädgården. Och har man ingen damm, då får man ställa ut baljor lite här och var. Som här mitt i en rabatt så där. Det blir ju jättefint. Sen har jag sett att koltrassarna går ju dit och dricker. De badar kanske inte, men de dricker. Ytterligare en vit hortensia. Jag har aldrig sett en blomma så det blir spännande. Stjärnflocka. Ax veronikan. Höstflox. Höstsilverax. Jätteverbena. Nävor.
Kommer ni ihåg att jag berättade om att Dexter hade trampat ner en del av min axveronica och jag hade tagit den kvisten, den skälken eller vad man ska säga. Så hade jag stoppat den rakt ner i jorden och tänkte att vi får se om den rotar sig. Nu undrar ni förstås hur det har gått. Men det ska jag berätta. Ser ni där nere? Mitt i bild. Där är den avbrutna skälken. Och jag kan säga att den har rotat sig så himla fint. Så här kommer det att komma upp nu en ny liten planta av Vax veronica. Det var vad jag hade att bjuda på idag. Det finns lite saker jag ska göra. Gallra äpplena. Just det, det är en sak till också som jag ska göra. Och det är att plantera ut dessa fina. Det är Rudbeckia, en gammaldags sort Magnus som var årets perenn någon gång på 90-talet. Och som har en mycket bättre härdighet än de här nya sorterna. Så nu tackar jag för mig för den här gången. Dexter behöver komma ut på sin promenad. Så det ska vi göra. Vi ska ta en liten promis, han och jag. Och tills vi ses igen så säger jag ha det fint och på återseende.